Så vi gör så här, vi kör helt enkelt. Så får vi, sen kommer vi ha några timmar på oss ombord att lära känna varandra ordentligt och snacka mera. Prata med varandra och se vad man har för erfarenheter och kunskaper och se vad vi kan göra åt. Välkommen. Och människan är ju fantastiskt anpassningsbar. Så jag tror att nu kommer någonting att hända. Och vill vi vara med i Sverige eller vill vi sitta och titta på? Där tror jag att vi har ett val. För man uttrycker sig så konstigt, det är bara 140 tecken. Men nu börjar verktygen runt det här flödet komma. Nu kommer det hända saker. Jag tror också att det här sociala medier bygger på en massa missuppfattningar, att det är en massa teknik och att man sitter framför Facebook och möter man inga andra människor. Jag tycker att det är precis tvärtom. Det här genererar mer utbyte med andra människor. För just det här mötet mellan att våga inifrån och att göra utåt. Där brukar många företag fastna lite grann. Att, ja, men vi skulle vilja göra det här med våra kunder, men ledningen vågar nog inte riktigt. Och så stannar det där. Det tycker jag är synd. Det blinkade en triangel i vänstra hörnet när programmet börjar i den andra kanalen. Säg det till någon idag som är född på 80-talet. Vadå andra kanalen? Mycket monolog. Det där håller på att förändras fort nu. Så här ser dagen ut idag. Det är lätt att bli förvirrad. Vilket bloggverktyg ska jag använda? Ja, men ta något i högen. Och det leder ju lätt till att nej, det blir ingenting, jag orkar inte. Eller vad gör vi? Jo, det börjar uppstå filter igen. Fast nu är de lite mer decentraliserade. Dina vänner. De som du litar på. Och så börjar vi bygga upp små stammar av folk som påverkar varandra. Visa mig någonting som inte digitaliseras idag. Förutom oss själva då, fysiska objekt. Och i och med att de är digitaliserade så kommer de att utsättas för konkurrens. Från vilken punkt som helst på jorden. Snacka om global värld. Så det är en samhällsrevolution. Det är lätt att bli lite skrämd och lite orolig. Men man kan ju titta på det här. Ökad makt för individen. Dialog, som vi sa, det är så trevligt mellan människor. Det ersätter envägskommunikation. Digital produktion nästan gratis. Nya affärsmodeller, ja, fråga musikindustrin. Och nätverkssamhället ersätter industrisamhället. Kanske är det så att det vi är på väg in i nu är tillbaka till det normala. Jag börjar faktiskt tro det. På den tiden så var det mycket, det fanns sajter, men det fanns inte mycket tillbakakanaler. Det fanns knappt någon chans att påverka. Idag vet ni hur det ser ut. Den tidningen idag där man inte kan återtwittra, skicka iväg en artikel eller kommentera den. Alltså gå in och läs en tidningsartikel idag så du inte får kommentera. Jag tycker det känns stängt. Transparens. Att våga och orka vara genomsynlig så att vi vågar visa oss. Vad finns det för verktyg som vi kan prata om här då? Recensioner. Att profilera sig som individ genom recensioner är inte så himla dumt. Vad skulle den kunna lösa? Jo, massor av e-mailinfarkten som finns på företag idag. Ni vet hur många gånger folk har hittat en bra artikel. Och ska CC alla sina kompisar och kollegor. Jag har haft några sådana kollegor som har varit riktigt bra på att proppa igen hela vår mailserver. Lägg in dem här och börja föra diskussionen där. Lysande, enkelt verktyg. Gratis dessutom. Märk väl, de flesta tycker bloggar är jobbigt därför att man ska skriva själv. Vem har sagt det? Här har du chansen att bjuda in på er arena folk som delar era värderingar. En ypperlig kanal att kommunicera med sina egna medarbetare. Hur vet jag vad ledningen egentligen står för i vårt företag? Jag skulle säga att de flesta har inte en aning. Vore det bra att höra vdn uttrycka sig med sin egen röst? Hur de ser på verksamheten just nu. Rösten innehåller en massa information. Jag tycker den används alldeles för lite. För att inte tala om video som några här jobbar mycket med. Så effekten av rörliga media, både i ljud och bild, används alldeles för lite. Det är ju så påverkande. Titta bara på YouTube. Folk älskar att titta på det. Webbforum, diskussioner. Ja, det finns många idioter där ute. Åtminstone folk som inte tycker som jag. Men det finns väldigt många som tycker som jag. Jag tror inte vi kan lösa det med egen personal.
Jag tror att vi måste bjuda in, vi har inget annat val, vi måste bjuda in trogna kunder som gillar oss. För vad händer när idioterna då kommenterar? Jo, trogna vänner går in och talar till vår fördel. Ja, hur ska man hinna med allt det där flödet? Jag tror att det bygger också på missuppfattning, att man måste hänga med i flödet. Och nu kommer det ett bra verktyg som kan gräva fram ur det där flödet av all den här informationen, som kan gräva fram precis det jag vill ha. Jag väljer ju vilka jag lyssnar på. Och det är ju att när någon av dem rekommenderar någonting, det här är bra att läsa, det här är viktigt, det här är häftigt just nu. Då är det inte bara saken i sig som är relevant, utan det är ju också att den här personen har lagt den här rekommendationen. Det är kvalitetssäkrat redan innan. För att vi behöver överföra tyst kunskap. Briggen här är ju ett väldigt bra exempel på tyst kunskap. Det var väl rätt många timmermän som höll på att gå i graven precis när det här skulle byggas. Och att få ur folk tyst kunskap är bland det svåraste som finns. Samtidigt så älskar människor att berätta historier. Och det är bland annat vad man gör i en wiki. Man kastar in små, små snuttar som sen andra triggas av och också kastar in snuttar. Och sen finns det några som modererar. Så källkritik tror jag är en annan fin vara som kommer att få ännu mera uppmärksamhet. Så att bara för att saker och ting är sökbara i Google så innebär inte det att kunskap inte kommer att premieras. För bakgrundskunskap och en förmåga att värdera kommer bli ännu mer värd när informationen är snabbare sökbar. Gör du dina sidor riktigt användarvänliga, mycket bilder, referenser, länkar, så hamnar vi ofta väldigt högt här. Man brukar prata om, se till att den informationen som du jobbar med blir någon form av socialt objekt. Det vill säga, kan det du skriver locka, trigga känslocentrum, amygdala faktiskt, in i vår gamla hjärna, då har du kommit långt. Och bilder och video har en sån effekt. Så det verkar finnas någon sån 98%-regel att det mesta används någon gång. Och i och med att hyllan inte kostar några pengar så spelar det inte så stor roll. Vad han sa, gör tvärsom. Så vad gör man? Jo, man erbjuder en stor del av litteraturen gratis. Men tar igen på gungorna då i själva utbildningen. Dell, ett känt datorföretag, gick bra för dem. De råkade bara bråka med fel kille. Jeff Jarvis är då en känd bloggare, internetguru, ja det finns nog många etiketter för honom. Och det är en lång historia han skriver och det här är ju rätt tidigt som ni ser 2005. Och till slut så svarar Dell, we don't respond to bloggers. Den är nästan i samma klass som när man tackar nej till Beatles. Men vad händer sen? Ja, det kommer till en punkt när det vänder. Nu har vi öst ur så mycket galla så nu tycker jag faktiskt lite synd om honom. Och lite gör de faktiskt bra. Men börjar vi städa bort det negativa, då är risken att då tappar vi trovärdigheten. Hur stoppar du det här? Ja, genom att föra en dialog som du verkligen, du är intresserad av din kund. Är du inte intresserad av din kund, då får du ju ta och tänka några varv till kring din strategi. För kan ju säga så här att, om jag inte vill kommunicera med mina kunder, varför ska kunderna köpa mig då? Nej, inte Lego. Vet ni vad de gör? De ger folk royalty under hela den här produktens livslängd. Och har du lagt upp mycket bilder, då börjar du bygga en relation kring din arbetsrelation. Om vi enbart talar om vad vi tycker och marknaden inte får interagera med oss, individerna inte får dialogen, då slår det tillbaka. Chattar ni, så slipper ni massor med mobilsamtal, framförallt internationellt, men också mycket e-mail. När man jobbar med PR, är att se till att man finns tillgänglig för målgrupperna där de finns och söker. Men även när de är intresserade. Det är oerhört viktigt och blir viktigare och viktigare hela tiden. Journalisterna är jättetrötta på spam. Mail pressmeddelanden som de själva inte har efterfrågat. Så man kan koppla upp sina nyheter och publicera dem direkt på sitt konto för bilder på Flickr. På Twitter och till exempel YouTube. Vi vet att många företag har otroligt mycket mer att berätta än vad man tycker passar in i ramen för ett traditionellt pressmeddelande. Vi vet också att journalisterna på andra sidan är väldigt intresserade av de här mindre nyheterna också. Att människan är inte ett produktionsverktyg, det är en människa som tänker. Och hur man kan göra allt det här, det pratar vi gärna om under seglapsen.